Mimmi och Tusse. Hej på er. Hej kompisar. Hej. Hej. Är ni ute på morgonkvisten? Vad gör ni för något? De små Törnevikskatterna och Elmenskatterna. Mimmi och Tusse. Ute i en härlig morgon i maj 2008. 4 maj. Vad säger du, Bowie? Vad säger du, Tusse? Slicka stiffen, ja det är bra. Käka gräs i hon, den andra lille. Får inte äta gräs nu så du spyr upp det i medicinen. Den löser nog upp sig i magen innan. Ja, Tusse. Hejdå. Hejdå. Oj, kom in också. En kärstång alltså, det var balansvakten upp på bordet. Sitter jag med det så jag får vara i fred så här. Mimi. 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 Fisunge. Mimi. Hej med. Det finns inga dyner här. Fan också.